Hej allihopa everybody och hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Nostalgiveckan! För er som inte vet vad Nostalgiveckan är så är det här i mellandagarna mellan jul och nyår då jag spelar några spel som antingen är nostalgiska för mig eller som är nostalgiska för er tittare. Eller så tror jag bara att det är nostalgiskt för er tittare. Idag så spelar vi Getting Over It. För er som inte vet vad Getting Over It är så är det ett spel som är extremt svårt och frustrerande. Handlar om att du är den här lilla personen i den här lilla grytan och det enda du har för att ta dig fram är släggan och så ska du ta dig upp på olika saker. Men det här är lite speciellt för jag lyckades att modda skiten ur det här spelet och hittade lite custombanor. Så vi ska testa den här banan och se om jag kan klara den. För jag tänkte, nu har vi ju sett när jag har klarat och Get Over It. Så nu tänkte jag, nu kör vi en ny bana. Förhoppningsvis så kan jag klara den här. Som ni ser är den väldigt simpel. Den består bara av liksom linjer och grejer. Det här är startpunkten som vi ser här. Och det här är en pil. Det kunde ni säkert se själva. Jag tror jag vet hur jag ska göra den här banan. Jag tror det handlar om att jag ska upp här och sen upp över. Ja! Woho! Okej, jag känner redan att det här kommer ju gå skitbra. Kommer jag inte ens komma över första hindret eller? Jag gjorde det förut när jag testade, jag lovar. Och jag skulle se om jag klarar första hindret. Och det gjorde jag en gång. Och nu gjorde jag det nästan igen. Och där gjorde vi det. Nu ska vi se. Så vi svingar oss hit. Och så svingar vi oss dit. Alltså det enda, du spelar bara med mus. Du spelar bara med musen på det här spelet. Så du behöver inte ens hålla handen på WASD. Haha! I'm the greatest person in the world. Och nu vill du att vi ska upp där. How the hell do you do the thing that you want me to do? Wait, what the hell? Jag ska ner hit va? Eller? Ska jag inte hit? Kan jag vara här? Får jag vara här? Wee! Jävlar vad fort det gick. Det är någonting upp här, eller hur? Hopp. Vi ska upp där, eller? Skojar de med min doja? Jag tror det är upp dit vi ska. Och fasen, jag kommer fastna här. Jag kommer på något sätt ta mig tillbaka till början av misstag. Kan jag hoppa så högt upp då? Om jag studsar bonker, dinka bonkar här. Ska donk, ska plink? Nej, jag kan inte, eller? Det där är ju helt klart och tydligt en pil upp. Men jag kan inte studsa så högt upp. Det är omöjligt att få sån svung. Hello, kanske inte. Ja, det är ganska omöjligt att få en sån svung. Jag är inte den första som svungar det där kan jag säga. Smask! I krask! Hur ska det gå till? Jag valde en för svår bana. Ja, oh, det ska vara. Wow! I don't know how this is supposed to go well for me. Om jag hade stött runt där så hade jag klarat det. Det måste ju, någonting måste ju betyda att banan är skapad som den är här. Typ som att jag skulle, de här trappstegen som är vid min slägga nu. Det måste ju innebära någonting att de är där. Eller, hallå? No. I stuck. Oh no, I'm stucking here. Jag ska leta upp en annan bana för den där var ju fucking omöjlig alltså. Den här banan heter Getting Over It Remake. Så är den här, har den gjort om hela banan? Oh my god. Den har gjort om hela banan fast i låg pixelversion. Eller hur? Eller? What? I don't, what? Like, what? Jag hänger inte riktigt med. Är det här banan? Jag kommer inte riktigt ihåg hur den ser ut. Varför? De här lådorna kommer jag inte ihåg. Damn it! Jo, vänta här. Det här ska ju vara där den där åran är, eller hur? Och sen, okej. Okej, det här känns lite mer frustrerande för att det här är liksom någonting som jag vet jag kan klara av. Så då bara, aha, varför klarar jag inte av det direkt för? För att jag är trög och dålig och dum. Och kolla, det sitter i muskelminnet här. Hur man spelar den här banan. Kolla, det spelar ingen roll att den är låg poly, va? Låg pixel. I can just do it. Look at me, I'm the greatest. Jens Jönsson there ever was. Geet. Ja, yeah! No, geet. Naha, okej, ner igen. Naha, Jaha, mamma mia, kolla, vi är redan vid den här höga väggen. Jag vet inte om ni kan se det, men det är en hög vägg här. Okej. Och sen bara, och så bara, nej. Och så bara, nej. Och så bara, jaha. Och så bara, ja, så du. Okej, nej! Nej, jaha då. Jasså då.
Nu så. Och nu bytte det skybox där med, såg jag. Var det någon som såg det mer än jag eller? För jag såg det. Okej, och sen så placerar vi oss lugnt och försiktigt. Kom igen Jönsson. Så bara... Jaha, nej. Yes, jag är så duktig. This jump seems like a good idea. What? Nej, det här, så här är det inte in the game. Ah, det var halt där. How do you even... Ha! No, okay. Wait. I have a better idea. I can just go up here. Jag ska ta mig... Jag ska skurta upp här istället. Så jag bara... Spadoink! Okej, nu lugnar vi ner oss. Spadoink! Jag sa då! Haha! Åh, oh, nu lugnar vi ner oss igen. Nej! They ask you how you're doing. Så, och sen bara doinken. Yes, nej, inte fastna där. Spa ut lite mer än jag. Det här är jag. Och sen bara lugn i stormen. Spa doink. Fuck, no, nej. Okej, ny bana. Okej, nu ska vi köra den banan som jag faktiskt så på, jag tror jag såg det på Reddit eller om jag såg det på YouTube, man rekommenderade. Den här heter Manhood. Och det här ska tydligen vara extremely hard. De som jag körde nu, de var kanske medium eller moderate heter de. Det är skitbra att jag bara fortsätter med den här när det har gått så jävla bra på de två andra. By proceeding in this level, you agree to revoke your manhood if you fail to complete it. I am not agreeing to that. Oh, det börjar ju inte bra här för att vi har is där. Kan jag studsa förbi isen kanske? Doink. Oh my god. Vi kanske måste köra en försiktigare approach. Vi kanske är för aggressiva. Jag är aggressiv, mamma. Försöker igen. Snusk. Yes. No. Oh, what? It's very slippery. Yes! Okej, försiktigt. Stoppa the trajectory och sen bara... Smuck! Nej! Slowly... I'll do it slowly... I will spadoink you... Fuck... We're back on square one! Vi ger det ett tag till, det ska gå! Jag är inte redo att förlora min manhood än. Okej? Det finns ingenting här uppe förresten, va? Nej, okej. Okay. Jag ville bara kolla. Fläsk. Gott. Lätt! Alltså det här kommer ju bara bli en jäkla, hel jävla lång fail compilation. Mattinbum failing at keeping his manhood alive. We got this. Nu måste vi bara ta oss över den här istrian här. Hur svårt ska det vara? Ganska svårt. Ner. Så ja. Sen kan vi spadoinga här nu, eller? Okej. We got stuck allihopa, we got stuck. Nu måste vi bara lugna ner oss. Lugna ner er, säger jag. Lugn i stormen. Okej, det är inte halt där. Vi kan behålla våran manhood. För att jag sa att den här isväggen var det som var min manhoods övergång. Va? Okej, vi är i alla fall här. Vi kan nu sakta men säkert kolla vad som är här nere. It is more of the safe spots. Okej. We need that safe spot. How do we do the safe spot? We do like this. Woo! Ja, jag är så lycklig. Jag är så lycklig. Och jag mår så himla bra. Så ja. Okej. Nu ska vi bara språnga oss hela vägen dit bort. Och det går bra. Nej! Okej, det var tyvärr all tid som vi hade för Getting Over It på Nostalgiveckan. Jag fick behålla min manhood enligt mina regler.
Om ni gillar Getting Over It custom banor och vill se mer sådana, jag vet inte hur många banor det finns, men om ni skulle vilja se det så kanske det är någonting vi kan göra. Så gilla gärna videon, prenumerera om ni inte har gjort det. Så imorgon kommer en ny nostalgivideo som jag tror ni kommer gilla. Så kolla på den. Ha det bra och hejdå! Okej, nu måste vi ta och lugna ner oss lite grann. På det här spelet kan man bli arg. Jajamän.